Estelles, 11, lycka efter hovets besked, nu händer det för första gången. Prinsessan Estelle har all anledning att fira, nu kommer ett underbart besked från hovet. Prinsessan Estelle har sedan barnsben synts i det kungliga strålkastarljuset. Hon gjorde sitt första kungliga uppdrag som tvååring och dyker med åldern oftare upp vid sina föräldrars sida under större tillställningar. Förra året blev det till och med galafest utomlands. Nu har Estelle fått ett besked som får henne att jubla. Prinsessan Estelles stora lycka efter hovets besked. Det rör våra kungliga grannar och nyblivna kungapar i Danmark. Det danska hovet kom nämligen med en nyhet som fick kungafans att jubla. Kung Frederiks och drottning Marys första statsbesök kommer att gå till Sverige och Norge. När resan går av stapeln är däremot fortfarande hemligt, förmodligen planeras det för fullt. Beskedet måste givetvis lett till jubel på Haga, de står ju vår svenska kronprinsessfamilj oerhört nära. Särskilt glad blir Estelle, drottning Mary är ju hennes fadder, och hon heter till och med Mary i mellannamn. Kronprinsessfamiljens relation till det nya kungaparet. Ja, Victoria och Daniel, och Mary och Fredrik har mycket mer gemensamt än att de är kungliga kollegor. De är oerhört goda vänner privat, och har under åren umgåtts mycket utanför rampljuset. Kung Fredrik och kronprinsessan Victoria är sysslingar, och har känt varandra sedan barnsben. Dessutom var Mary och Victoria småbarnsföräldrar samtidigt och hade således mycket att prata om, och kunde ge varandra tips på vägen. Daniel och Fredrik har båda ett stort sportintresse, och umgås gärna över en golfrunda. Så förhoppningsvis hinner kungligheterna umgås lite utöver det officiella programmet, som väntas vara fullsmockat.